5, 4, 3, 2, 1. Kör 50, höger 10, öppnar vi kör 40. Batteriet till vägskäl, på grus. Till höger 4 minus. Höger 4 minus här. Till kort vänster 3 minus. Halvkort höger 2. Till vänster 3 omgående öppen höger 1 plus. 50. Vänster 5 minus. 80. Höger 6. Vänster 5 minus. Okej. Till höger 5 minus. 50. Vänster 5 minus. Över krön in. 80. Lyft 80. Höger 5 minus. Öppnar och nyper 3 plus. Nyper 3 plus. 40, kort höger 3 minus, över krön 30, vänster 1 i vägskäl. Upp 100. Höger 5 över krön, nyper över krön in. 80, vänster 5, till höger 6 över krön in. 100, höger 5, 20, öppen vänster 1. Öppen vänster 1 här. 80. Varning halvkort, höger 4 minus, ner över lyft in. Vänster 5, 100. Höger 5 minus, upp 80. Krön 60, höger 3 minus, stånd vid skog. 80, håll vänster, krön, höger 5 minus, stånd 80. Höger 5 minus över lyft, till vänster 4 plus, stånd förbi mål, 120. Ja, vad synd.